tyst länge. Hallå! Hej! Hej! Så, då var jag klar. Hej, det är jättekul att vara här. Det är jätteroligt alltså. 7 starka kvinnor. Och en hora, Erik Hag. Henne skyffet, lilla bitch. Babben, hej. Det är så jätra... Alltså, det är... när jag skulle skriva elaka skämt om dig så blir jag så less. För det är så uppenbart att man ska skämta om hennes vikt. Gå ner i vikt då, för fan, så vi kan skriva bra skämt. Sen har vi lilla Ann-Vestin. Ännu en tjockis i detta smala samhälle. Har ni helt missat idealen? Vet du, vi andra, vi tränar, vi äter inte, vi kräks, laxerar och knäkar. Men när man tittar på dig så tänker man, vad är upp och ner? Du är inte tjock, men... Va? Vad säger du? Men vad är upp och ner? Vad är fram och bak, ut och in? Är du rätt och framvänd? Vad är upp och ner? Jag ser inte, vad är det för hår jag vill prata med? Är det huvudet eller är det fettan? Ska ligga med dig så måste han väl rulla in din mjöl för så han ser vart du är fuktig. Men vi är här för dig, din lilla tjej Annika här ikväll. Hej, vad skrattar. Skrattar åt mina skämt med. Det är kul att skratta åt allt. Du är lättfångad. Annika, jag tror att ditt stora problem med ditt liv är din frisyr. Mm. Just nu har du en frisyr, men du brukar inte ha den. Nej. Du låter bara växa ut så här och hänga, precis som din arma byst. Ja. Du liknar en långhårig Janne Schaffer. När vi alla gnäller på att vi har bad hair day, så har hon bad hair life. Hörrni, jag fast är småland, ni är ganska givmild. Jag har gjort lite presenter åt er. Mm. Allihopa. Hör jag, du kan. Aha. Ja, jag dyker under här. Men gud vad gulligt. Ja, det är jättegulligt. Hej. Nu ser jag har gjort så här nämligen. Ja, men jag väntar. Titta här. Nu har jag tryckt upp t-shirt här. Här är till Ann-Vestin. Vad vi ser vad vi har. Sina. Sina, gumman. Du sa Sina. Här har vi din. Jag överlevde själens krigare. Sen har vi, och den är stora, här har vi Babbens. Jag är fet, du är ful, jag kan sluta med godis. Kakoglass, tårta, chips, jordnöt, stannapen, öl, sprit, vin, hammar, jag hittar Petra med det. Rör inte min fitta, ta tvåan. Jag köpte en kortärmad skjorta med axlar över 5 kronor på biståndsgruppen för din i Afrika. Och till Annika tryckte jag inte en t-shirt heller. Hon gillar inte kläder, ser ni. Istället får du ett nytt ansikte som passar ditt hår lite bättre. Tack, det var Silla Domstad här. Efter pausen sitter ingen säker när Annika Lantz äntligen får gå tillbaka. Jag har varit tvungen att byta kläder 3 gånger under eftermiddagen och till slut hade jag inget mer att sätta på mig. Och det är därför jag står naken här bakom pulpeten. Tror ni mig inte? Välkomna tillbaka till Berns och kvällens roast av Annika Lantz. Det är dags att äntligen lämna över till balens drottning Katla själv. Här är hon, Annika Lantz! Ja. Gud vad skönt att få höra sin egen röst. Det har varit skitjobbigt faktiskt. Jag trodde inte att det skulle vara så här jobbigt. Jag trodde att jag möjligtvis skulle bli ledsen eller någonting. Men att det här att vara tyst så länge skulle vara så fruktansvärt plågsamt. Det kunde jag inte föreställa mig. Så tack för att ni har kunnat vara mitt stöd här i den tystnaden. Nu är det slut på den. Men vi sitter ju inte här, det har ni redan förstått. Vi sitter ju inte här av en slump idag.
Jag hade ju som krav att för att få vara med här så skulle vi ha en panel som bestod av hälften män och hälften kvinnor. Och då var det någon som sa, men det är ju Erik. Men jag tänkte hela panelen, alla som sitter. Alternativt skulle man kunna tänka sig en man och resten kvinnor som en omvänd bild av hur det har varit tidigare säsonger i det här programmet då panelen har bestått av bara män och David Batra. Och när Erik, det är väldigt fint, men när Erik och Henrik förstod att det fanns kvinnor i världen så blev de simla till sig. Så här, åh nej, men vi ska ha tjejer över hela linjen, vi ska bara tjejer. Så här. Och eftersom de som sagt bara känner Babben och Petra så var de tvungna att hitta på de andra som är här ikväll. Och det är därför de kanske inte har funkat helt tillfredsställande. Och det vill jag att ni ska förståelse för. Men nu är vi här, vilket jag är väldigt glad för. Ja. Och man kan ju locka hit folk till det här programmet på olika sätt. För det är ju faktiskt inte så jätteroligt att stå och bli förnedrad av Kanal 5, timme ut och timme in. Och då menar jag inte bara reklamen, utan också liksom det de har sagt till mig här idag. Och på vissa är det ju lätt. Och hitta på saker, vad ska vi locka Ann Westin med? Vi säger att det finns en utbildad frisör här, säger vi. Och till Petra säger vi att det finns en handikappramp. Ja, det är en bra idé. Och Babben är alltid bara en skål med smågodis, det är ju gammalt. Jag vet inte, men till dig säger man väl bara att det inte är någon här idag som kommer ställa sig upp och predika om kärlek. Är det så? Men frågan var ju, det är lätt för dig, med dig, men vad skulle man göra med mig, en intellektuell, en jämställdhetsivrare, en fredsmäklare. Vad skulle man locka mig med? Och då sa Erik så här. Jag och Henrik Schyffert, vi ser det här lite som en kulturgärning. och det sa ju Hitler också. Men vad vet jag, alltså det kan väl mycket väl vara så att det är en kulturgärning att samla ett gäng snubbar på Berns som kan berätta om att de har knullat varandras mammor och att det är därför som Fredrik Reinfeldt har insett att för att en kulturminister ska stå ut i det här landet så måste hon vara delvis döv, vilket hon är. Men det var på något sätt ändå gulligt att man försöker locka mig med att jag skulle få vara med i ett kultursammanhang. För att om du, Erik och Henrik, hade känt, om ni hade vetat mer om kvinnor över 40, så hade ni också vetat att det finns saker som jag längtar ännu mer efter än kultur. Typ lubrikation. Och det är ju faktiskt ingenting som Erik kan fixa. Så är det ju. Men det här vet de ju inte. Det här vet inte Erik och Henrik eftersom de kräks när de ser kvinnor som de tror är över 40. Ja, men de gör det. De kaskadkräks. Jag har varit tvungen att byta kläder 3 gånger under eftermiddagen och till slut hade jag inget mer att sätta på mig. Och det är därför jag står naken här bakom pulpeten nu. Tror ni mig inte? Annika Lööf, you go!